Vill du se jag skapar den här fina vårplanteringen? Hur jag får den till att bli den här fina svanen. Stanna kvar. Kommer även ge dig lite tips på hur du ska ta och sköta om din fina planta här också. Jag har varit på loppis och funnit en väldigt fin svan som är en kruka. Och den tänkte jag att jag skulle ta och rostmåla. Och då tänkte jag använda mig av Annie Sloan Chalk Paint. Jag kommer använda mig av Honeyfleur och jag kommer använda Barcelona Orange och även Primer Red. De här färgerna har jag använt förut. Jag har även gjort den här effektmålningen förut. Jag vet att det blir himla snyggt alltså. Så tänkte att jag skulle ta och göra det på den här svanen. Sen ska jag göra en väldigt fin plantering här med en söt viol. Så ni får stanna kvar till slutet av videon. För där kommer jag visa hur jag planterar den här fina svanen och hur slutresultatet blir. För det kommer bli så himla gulligt. Och den här tänkte jag ha inne på vårt soffbord så vi får lite vårkänslor inne. Jag kommer först måla ett täckande lager med Honeyfleur. Sen så kommer jag gå in med lite de här 2 kulörerna för att göra lite effektmålning. Så man får till den här riktigt häftiga, rostiga looken som jag vill ha. Som ni ser så duttar jag på färgen här. Och det gör jag för att få lite olika strukturer på svanen så att den inte blir helt slätmålad. Ni ser, då blir det ränder så här. Och det är ju inte så himla snyggt och så ser ju inte rost ut. Rost är ju lite knugglig och lite ojämn så här. Så det är därför jag tar och duttar på färgen så här så att den blir så lik rost det bara går. Nu grundfärgen på. Som ni kan se är den lite ojämn i strukturerna. Men det är precis så som jag vill ha det. För det är ju så rost faktiskt ser ut på riktigt. Om ni har tittat nära. Så nu ska jag ta och gå in med lite olika kulörer. Och se till så att det blir sån här härlig rostkänsla på hela den här fina svanen. Jag kommer gå in med orange, rött och även lite brunt till och brunt vax också. Så nu ska jag sätta igång och leka. Som jag brukar säga när jag gör den här rostmålningen eller målar överhuvudtaget. Jag tycker det är så himla roligt så jag leker när jag målar. Det borde ni testa. Jag lägger upp mina färger på en tallrik så här. Jag tycker att det är lite lättare. Man kan ta och blanda lite olika så som man vill när jag lägger på där. Istället för att ta i färgburkarna för att blanda sig färgerna. Nu tar vi och börjar. Tar vi lite orange först. Och jag tänker att rosten kanske hamnar lite mer just bakom fjädrarna så här. Så jag tar och duttar på lite så här. Och vi ska ju bättra på färgen med det bruna sen också. Nu går jag in med lite brunt här också så att jag liksom smälter ihop det lite. Ni ser så smälter de ihop ganska fint när jag gör så här. Och jag duttar ju då precis som jag gjorde när jag la på grundfärgen. Ibland sitter ju rosten lite hårdare eller lite mörkare. Tar vi det med lite rött på några få ställen bara. Så tar vi lite brunt och blandar ihop det lite. Nu har jag fått till alla färger som jag vill ha. Nu ska jag även gå in och använda lite mörkt vax på detta så att det blir lite ännu mer effektfullt, tänkte jag. Så här fin blir våran svan. Jag tycker det ser faktiskt ut som rost till och med. Vad tycker du? Tycker du att det ser ut som rost? Du får jättegärna kommentera här nedanför i kommentarsfältet. Nu är det dags att plantera den här fina svanen. Om ni hänger med till slutet av videon så kommer jag att berätta för er vad det är för en växt jag har använt. Och så kommer jag ge lite extra tips och råd om den också. Så stanna kvar! Och eftersom att jag ska ha en inomhus så behöver jag inte borra något hål i krukan. Om jag däremot skulle haft en utomhus så hade jag behövt att borra ett hål i botten, 1 eller 2 hål. Just för att vattnet ska kunna rinna bort. För om vattnet samlas i krukan annars så är det risk för att växten kan börja ruttna. Och det vill vi ju inte. Nu har jag lagom med jord här i. Så nu tar vi vår lilla planta här. Så tar vi och tittar på rötterna. Och de ser ju ganska... Det är rätt mycket rött. Så jag tar och stör rötterna lite så här. Och det gör så att det främjar rotbildning. Fyller vi upp med lite jord runt om. Så att det är jord ända in till rötterna. Så att det inte är några luftfickor. Nu ska vi göra den lite extra vårfin. Tar vi lite dikesgräs och stoppar in runt om så här.
är vår lilla vårplantering färdig och jag tycker den blir jättegullig. Jag tycker det blir så himla fint det här med rosten som möter dikesgräset och vår lilla murgränsviol som det är här. Jag tycker den blir så himla gullig. De små söta blommorna, bryter så himla snyggt mot rosten här. Tycker du att den blir gullig? Du får jättegärna kommentera här nere vad du tycker. Vår lilla söta murgrönsviol här. Jag skulle ge ett litet tips om den. Jag hade haft den hemma i några dagar nu och jag har märkt att den var lite känslig mot att torka ut. För jag glömde vattna den några gånger. Så att vattna den ordentligt. Och den vill gärna stå i sol till halvskugga. På sommaren så kan du ha dem både ute och du kan ha den inne. Men nu på våren så kan du ha dem inne. Så att det är väldigt roligt att kunna ha lite vårsöt växt inne så här. Vill ni ha lite mer vårinspiration? Kanske lite mer DIY som ni kan göra hemma. Som du kan hålla på och pyssla med hemma. Då kan ni klicka på vår länk här uppe. Det är lite olika vårpyssel och det är dörrkransar och det är lite mosskaniner. Och hur vi gör våran entré vårfin. Så missa inte det. Tack för att ni tittar på Inspirationsfamiljen. Och ha en fortsatt fin dag. Hejdå!